Det ska handla om just ont i ryggen och att 4 av 5 svenskar lider av rygg- och nackvärk. Och var femte kvinna har ont i sin rygg eller nacke varje dag. Och jag tror att vi har ryggen som helhet men sen ska sätta fokus på ländryggen. God morgon, Leila. God morgon. Hur ser du på det här problemet generellt? Men ländrygg, jag har jobbat nästan 20 år med träning och jag skulle vilja säga att varannan kund pratar just om att de har ont i ländryggen. Och är man på ett kontor, då säger nästan alla att de känner att de har ont i ländryggen. Vilket inte är konstigt för att vi får ont av att sitta för mycket. Och det är det som är vårt stora problem idag. Men varför? Det här har jag helt hittat på. Men jag tycker att många av mina tjejkompisar och kvinnliga vänner och så har ont i nacken. Medan många av mina manliga vänner har ont i ländryggen. Ja, det kan kvinnor har vad ska man säga, det är vanligare att kvinnor har ont i axlarna, men inte bara på grund av hur vi sitter och går utan för att vi har handväskor, för att vi har klackar, lite sådana saker som spelar in också, och sen ser vi lite olika ut. Och varför ländryggen är så påverkad, det beror ju på att den sitter ju längst ner på ryggraden, så de får ju bära hela kroppens tyngd. Och allt vi gör framåt, vilket vi gör hela tiden, det sker ju härifrån ländryggen. Så det är inte så konstigt att den är trött. Vi ska gå in på lite olika casen, olika saker som beror på det här. Men kan man göra någonting för att förebygga ryggvärk? Absolut. Man kan göra saker för att förebygga. Och framförallt det första bästa ska vi säga, det är att träna sin rygg. En rygg som har muskler mår mycket bättre. Och så är det, oavsett hur mycket muskler man har, så är det bättre alltid att ha muskler än att inte ha det. Var det 4 av 5 svenskar som led av rygg- och nackvärk? Ja, det var det. Då är det ganska många som kommer att lyssna noga nu när vi går igenom lite olika typer av värk. Ja, var börjar vi? Vi börjar med trött ländrygg. Kanske av för mycket... Ja, varför då? Ja, men det kan vara att du har stått ovanligt mycket mer än vad du brukar eller att du upplever en trötthet i ländryggen. Och då är det väldigt skönt att få den att slappna av. Det här är en postural muskel och det betyder att den hjälper dig att stå upprätt. Utan den skulle du liksom falla ihop som en liten hög. Så den hjälper dig hela tiden. Men det betyder också att den jobbar jämnt. Och därför är det svårt att slappna av den. Så jag tänker, ska jag visa på dig till det? Yes. Om du ligger på rygg där. Här? Ja, precis. Om du ligger på rygg med fötterna hitåt och huvudet ditåt. Medan ni laddar så kan jag ju känna att annars så sitter vi väl ganska mycket i vårt liv. Absolut. Vi sitter väldigt, väldigt mycket. Men den vilar inte där. Jag lyfter dina fötter. Ja. För här, i den här positionen, ställer jag in en stol där. I den här positionen vilar din ländrygg. Så är man trött i ländryggen, då kommer man hem och så lägger man upp fötterna på en stol eller på en soffarmstöd eller någonting. Här vilar den, känner du det? Den slappnar av ordentligt. Ja. Jag kan låna dig under tiden. Ska vi se en annan grej? Ska jag bara ligga så här? Bara ligga här. Hur länge då? Ja, så länge du känner. Och framförallt, släpp taget om ländryggen. Andas djupt och känn att du verkligen släpper. En stel ländrygg behöver ju också sträckas ut och det är inte så himla lätt att göra med den här. Så då skulle jag vilja att du kommer upp med dina fötter så långt som möjligt. Ja, så långt du kan. Och det här, nu hjälper jag dig. Nu får jag skriva lite här. Jag sätter in där. Håll dina händer där nu. Bra. Här sträcker man ut ländryggen. Otroligt bra. Så det här är en stretch, men samtidigt så vilar du den också. Och man behöver inte forcera. Man behöver verkligen inte komma ner med fötterna i. Utan här sträcker du ut och vilar din ländrygg. Så du kan komma ner. Jag fick en bättre övning på detta, känner jag. Men det här, och den här är lite rolig. Här kan man göra trick. Om man innan man gör den testar hur långt man kommer ner med sina händer. Okay. Och sen gör man den, då kan man kapa nästan 5-10 cm. För det handlar oftast inte om baksida lår, utan det är ländryggen som är kort. Där. Precis, och så kommer du bak igen. Nu hade du redan gjort det, så du hade redan förlängt lite. Men det är otroligt häftigt. Men du gör allting som om det vore en tävling. Ja, det är ingen tävling. Det här är långsamt och försiktigt. Men de här två är för trött ländrygg. Sen om vi går vidare. Ja. Ska vi ta bort den här, eller? Ja, kan vi. Är jag klar nu? Du är klar. Stel ländrygg. Sen har vi stel ländrygg, precis. Det fick jag nu. Det fick du. Nej, nu fick du en lång och fin ländrygg. Precis. Du kan ligga där kvar. Ja. Då kan du ligga på rygg. Och då gäller det att få en rotation här i ländryggen. För att vi sitter väldigt mycket rakt och still. Och då tar vi det här benet, vi böjer det lite försiktigt. Och så tänker du att du tar ut dina armar så du håller emot där. Och så doppar du tån på andra sidan utan att lyfta för mycket över kroppen. Där, och så kommer du tillbaka. Och så går du ner igen, tar vi samma ben igen. Och så se om du kan komma ännu högre upp med lite raka. Där har du. Känner du rotationen? Det knakade till. Ja, och knak, det är liksom... broskytorna som knakar till. Så fortsätt där. Och då gör man 10 på varje sida. 10 där. Ja. Och så tillbaka igen. Så att du hela tiden fram och tillbaka. Perfekt. Men får jag göra lite på andra sidan nu? Absolut. För att testa. Och då kan vi ta dig här samtidigt. Det där var mot stel ländrygg. Och då vill jag ha dig på mage. Ja, nu ska vi ta en svag rygg. Ja, det här är fortfarande... Vi är fortfarande på stel ländrygg. Jaha. Ja.
Då vill jag att du kommer upp på det benet, böjt där, och så lyfter du hela benet och så kommer du se hur långt du kan komma. Och du kan inte komma så långt, vilket är helt okej. Då går du tillbaka. Du kan ta ut dina armar här också, Peter, precis likadant. Så upp igen. Och så tänker du att du är som en skorpion. Så där ja, precis. Bra. Och så ner igen. Upp och ner här. Bra. Och så tar du andra. Bra. Bra. Här har vi lite att jobba med, Peter. Den här ländryggen hade inte mycket rörlighet. Vad vi kan göra då? Jag skulle vilja bara sträcka ut, om du ligger kvar, Peter. Jag skulle vilja med min naturopat, att du kan vara den stelaste människan. Ja, jag tror också att du är det. Slappna av där. Bra. Han är avslappnad. Jag tror det, eller hur? Det där är Hanna, han är avslappnad. Det här är Hanna, han är avslappnad. Så här har ju du lite att jobba med. Men gud vad roligt, det låter verkligen så. Han ligger liksom, det låter som att han ska föda barn. Ja, verkligen. Absolut. Du vet inte vad smärta är. Nej, det här var då en steländring. Och då har vi de här två övningarna. Dels doppa tån liggande på rygg. Och dels då doppa åt andra hållet liggande på mage. De två får otroligt fin rörlighet. Sen kan man ju sätta på sig, man kan ju ta av klackarna och kanske sätta på sig lite mjukare kläder. Absolut, det kan man definitivt. Men det är inget måste, det ska man ha klart för sig. Det är det verkligen inte. Men sen, då kan vi jobba med styrka. Du kan ligga kvar där, styrka i ländryggen. Och då sätter vi fingrarna i huvudtoppen. Och så lyfter du överkroppen lite grann. Och här vill jag att du aktiverar magen. Ja, det gör jag. För magen hjälper dig. Så upp och ner här. Bra. Det var ingen som sa att jag skulle träna så här. Bra. Och grejen är här, när vi jobbar med ryggresning som är en jättebra övning, då jobbar vi långt ner i ländryggen. Om vi nu skulle vilja jobba ännu längre ner, då kan du göra så att du sätter i händerna. Där, sätt i, nej, bara slappna av, sätt i händerna. Och nu ser du om du kan lyfta dina lår lite grann. Där ja, då kommer vi ännu längre ner i den lägre strukturen. Ännu mer, upp och ner där, upp och ner. Bra. Jättebra. Grymt. Och här får vi jobba med styrka på ett väldigt bra sätt. Och för att bli stark i en muskel, då måste man trötta ut den. För det är i tröttheten saker sker. Så se till att du blir riktigt, riktigt trött. Alltså jag är ledsen att jag skrattar, Peter. Det är för att du låter så rolig. Ja, men jag tror att vi måste pausa där. Stackaren, han är helt slut. Jag blir svettig, helt svettig. Du får vila lite grann. Och sen så tackar vi för de här övningarna. Vi lägger väl ut på nätet, va? Absolut. Så att man kan titta lite noggrannare om man vill repetera och se. Absolut. Förslag också på vad man kan göra om man får ett ryggskott. Ska vi ta på nätet? Ja. Det tycker jag vi gör. Tack så mycket. Det var jättekul att du kom hit.